Anna gillar det. Positivt. Anna. Det är för sent att bygga upp dem. Gillar det. Har Anna. Ja, på flyg så att hon inte. Ja. Hej hej. Absolut. Kolla. Jag försöker att ersätta det. Jag har inte sökt Katarina. Du, Anna. Jag ber ju. Det var med till Anna. Det var ju två gånger här. Lång. Ska vi anmäla det? Vi kanske ska. Kanske vänta på Nils bara. Jag kan inte röra. Jag har lite nya och lite gammal. Så.